Nej. Jag fick han. Ja, men kolla. Kolla nu. Fick jag. Och så har jag massa andra jättebra. Men du har ju massor med fotbollskort. Ja, jag fick ju mamma. Och så har jag Messi. Du måste vara rädd om dem då. Du. Den är här. Ja. Får jag se Messi igen? Ännu igen. Oj, oj, aj, fantastiskt, va? Jag har bevis! Ja. Yeah. Vet... Vad är det här för nå? Vad är det för nå? Det är fotboll kanske igen. Ja, ja. Det är den 23 december. Det är bara ett avsnitt kvar. Vad var det? Vad vi ser? Men kolla! Där har vi brevskriven som... Är det en sån där som kompisarna och du har nu? Öppna den och prova den. Den var ju juli i färgerna. Ja. Det är inte oss du ska tacka. Det var inte vi som drog igång det här. Jag vill verkligen be om ursäkt. Det här är från mig. Wow, wow, du vet inte vad det är. Ett rött paket. Va? Ett rött paket var det. Wow, jag fick ett rött paket av Pelle. Ett rött? Ja, får vi se då. Skojar du? Ja. Jag vet vad det är. Va? Skojar du? Vad kan det vara? Det är Söderfors. Wow! Va? Var de fröna? Det tar de på gummet. Va? Var de bra? Var de bra, Axel? Ja. Nu ringde någon. Hörru, det här är från morfar, så det vet vi då inte ens vad det är. Axel till morfar. Från Axel till Axel från morfar. Så det kan vi inte veta vad det är ens. Varsågod. Va? Va? Oj, ah, morfar! Men kolla! Ja, men, du, till sommaren är det där perfekt! Perfekt! Vad säger oh, du? Hoj! De blir perfekta till sommaren. Och de är... Kolla! Va? Perfekta! Dra ut tröjan. Och så strumpor då. Va? Ska du ha sådär? Kan se då. Ja! Snyggt! Snyggt, unge! Du har jag med.
Var det bra? Puff, tjuren Ferdinand. Åh, gud!